Nu så ska vi presentera och släppa fram Susanne. Jag vet inte riktigt om Susanne Osten behöver någon närmare presentation. Men hon är dramatiker. Du vill ha det, ja. Susanne Osten är dramatiker. Hon är författare av både filmmanus och teater och dramatik för barn och unga. Och hon är också regissör av både teater och spelfilm. Hon startade Unga Klara som en del av inte Dramaten utan Stadsteatern i Stockholm. Och en scen för barn och unga som inte fanns på den tiden har utvecklat det. Och hon har gjort så väldigt mycket så att det är svårt att säga allt. Men det är oerhört spännande att ha dig här. Och ordet är ditt. Ja. Jag kom med flyget och med... Nu testar jag. Och med Smålandsposten. Och jag är alltid intresserad av hur ni läser tidningarna, när ni läser den. Ni kan ju titta på den här, jag lägger ut den och se om det är någonting. Jag pratade om barnfilmen här. Jag skulle vilja... Är det här... Nu vill jag testa. Hörs jag nu? Allt är, ja. Vill ni hellre ha mig på scenen? Ja, då går jag upp på scenen. Då ska jag visa vad jag brukar visa när jag är barnfilmsambassadör. Då sätter jag på mig den här gröna mössan och säger att nu är jag barnfilmsambassadör. Och då ska jag säga vad det står för. Sverige är så litet och våra roller är så mixade så att det är bäst att vara pedagogisk. När jag har den här mössan på mig, då tänker jag att jag talar för all film som är vital för barn. Jag talar för att barn ska gå på bio, uppleva bioverkligheten. Och jag ska argumentera för alltihopa, men det här är... Gå på bio är bra. Gå tillsammans med andra människor är bra. Det är en... jag är själv uppfostrad, uppvuxen på en bio kan man säga. Den heter Vulkanen. Och låg på Stora Essingen och jag såg allt. Det är egentligen mitt ideal. Mitt personliga ideal som barnfilmsambassadör. Och jag får vara personlig här. Men jag är alltså utsänd av SFI, alltså Svenska Filminstitutet, med statliga pengar. Som 20% av deras pengar går till barn- och ungdomsfilm. Och det gör den faktiskt. Och det är väldigt mycket i världen. Och då pratar jag i tidningarna här om att problemet är att det görs en massa bra film, men den kommer inte ut. Den bedöms ju kommersiellt och den stoppas i distributionen. Men för att som barnfilmsambassadör har jag och mina kollegor på Filminstitutet försökt att göra ett program där vi pratar om olika delar av den här skolbioverksamheten som vi tycker är otroligt viktig. Jag är också, nu tar jag av mig hatten, jag är också konstnär, jag gör mina egna saker. Jag har drivit en barn- och ungdomslinje i teater i 40 år. Jag har forskat, konstnärligt forskat på mycket små barn och deras konstupplevelse. Jag är med en liten film, några minuter, som jag tänkte visa er för att visa hur barn uppfattar estetik redan vid 6 månaders ålder. Resonera lite kring det, därför att om det är så som jag påstår i min forskning, att vi från början, och det kan man anknyta till Henning Mankells berättelse om den berättande människan, att vi är väldigt beroende av berättelser redan med en gång, då är filmen och teatern eller dansen eller museikollektionen eller bilderboken eller orkestern, ni förstår, det ingår i hela det här berättandet om livet som vi undrar över. Som barnfilmsambassadör så tog jag fram några punkter, ett manifest. Vad tycker jag är viktigt för barn? Och det kan man beställa. Och jag ska väl kunna svara på alla de frågor ni har. Varför inte och hur tycker du om det? Och jag söker era svar också på idéer om att förbättra det här området.
Det är ju ingen liten sak. Det här filmavtalet som ni inte bryr er så mycket om, det är många som inte gör det. Men det är upprivet nu. Och det är ett nytt läge. Man skulle kunna komma med väldigt bra idéer till barnfilm och ungdomsfilm. Hur den skulle komma ut. Så att jag söker de frågorna, söker jag svar på. Jag har lite idéer själv. Det kan jag bolla med. Så när jag nu har visat er den här basken så ser ni alltså framför er en person som vill höja statusen på hela barnkulturområdet. Och just nu är det 2 år som jag håller på att tala om film. Och jag har varit, i år har jag varit i Stockholm, pratat, i Göteborg, jag ska till Piteå, jag är hos er, jag kommer tillbaka till Göteborg, jag har varit i Malmö och träffat både filmare, lärare, kulturintresserade, konstnärer, vad har jag inte nämnt, tekniker, producenter av barnfilm. Jag har dessutom, nu tar jag av mig den här hatten för att ni ska förstå att det är 2 roller. Jag har också gjort en egen barnfilm i sommar som jag klipper och gör färdig och som är färdig till våren. Där jag själv driver någonting som jag är väldigt intresserad av. En stark, problematisk, dramatisk film för barn som ofta oroar de vuxna. Och eftersom jag jobbar så mycket tätt med barnen, testar, intervjuar, reser och pratar med barn och visar film så har jag tänkt på att, och det var också så när jag pratade med Patrik som körde mig från flygplatsen, att vuxna befinner sig väldigt långt från barnen och har mycket gammalmodiga idéer om film och barn. Inte ni, för ni går ju hit och ni har ju massa saker för er. Men i allmänhet. 1996 så gjorde jag en barnfilm som heter Bängbulan, som jag tror den finns i skolbiorepertoaren. Jag har tittat på den tillsammans med barn nu i Stockholm och i Angered i Göteborg. Och så åkte jag till Angered och pratade med den här skolklassen just när de hade sett filmen. 1996 så totalförbjöds den av filmcensuren. De blev så rädda för den där filmen. Den var testad för 7-åringar. Och då förbjöds filmen omedelbart och sattes 15-årsgräns på den. Samtidigt som man släppte Jurassic Park och Mission Impossible. Tyckte man inte, den var trevliga barnfilmer. Nu frågade jag barnen då, hörni, vad skulle ni sätta för egen åldersgräns på den här? Och då vet ju ni som arbetar med barn att barn ofta tycker att små barn ska inte se dem. Men de kan se det. Alltså, underbyggar de ju. De säger inte yngre än vad vi är, för då brukar, då sa de 1 år var det någon som sa, 0 år var det någon som sa, 5 år, 4 år, det var faktiskt någon som sa 10 år också, men det var väldigt spridda röster, men mest var ju det att det var inte läskigt. Så jag frågar, är filmen inte läskig? Nej, den är inte läskig. Alltså ordet läskig betyder inte blodig. Nästa fråga var ju då, skulle ni kunna tänka er att se den här ihop med era föräldrar? Nej, det var mer osäkert. Och det här var ju utrikesfödda barn väldigt mycket. Så att de kanske skulle tycka att det var lite för mycket naket och så i filmen, tänker jag. Det är därför jag skulle ju undersöka. Men de hade ett behov av att se den själva. Men de har inte alltid behov av att se den med föräldrarna. Är ni med på det? Jag vill ju gärna att föräldrar ska se filmerna med barnen. Jag skulle vilja ha en ny slags familjefilm. Jag ser ju det framför mig som en stark sak. Att man skulle kunna våga se filmer tillsammans. Och att vuxna och barn kan göra det. Men det kräver att de vuxna verkligen öppnar sig. Och tycker att drama är någonting som berikar verkligheten och samtalet. Så det behövs väldigt mycket skolhandledningar och vuxen handledning. Så att jag befinner mig kanske i den mest, kan vi säga, radikala positionen att jag tycker att vuxna har, de har, och det kommer jag prata om, vi har 2 standard. 1, vad vi själva vill se, hur läskiga saker som helst, hur snuskiga saker som helst, hur roliga saker som helst, hur dramatiska saker som helst. Och så har vi en annan standard för barnen. Men barn har precis lika olika smak i en skolklass.
och i ett liv som vi vuxna har. Men det vill inte vi gå med på. Så vi har double standard, kan man säga på engelska då. Att vi är ganska hycklande. Nu ska jag bevisa det. Det är ju inget svårt att göra en skolhandledning och välja ut bra filmer. Det är bara det att många lärare väljer ingen film om döden. Alla är rädda för det. Vad kan det bero på? Det beror väl på att vi i hela vår kultur undviker döden. I mitt grannland Danmark, vårt grannland, så begraver man en människa mycket snabbt och har begravning. Vi har, tror jag, en snitttid på 78 dagar mellan dödsfall till begravning. Vi skjuter på döden. Vi lever i ett väldigt modernt samhälle. Så att det kanske har sina kulturella förklaringar att vi inte vill till döden. Men barn är väldigt upptagna av det. Att de vill prata om det och de vill se föreställningar. Jag har suttit i barnjurys i Italien. Där barnen valde en pjäs som de vuxna inte valde, som handlade om döden. Och de var 7-11 år där i den juryn. Vi hade samma värderingar när det gäller estetik och berättelser. Vi tyckte alla pjäser var lika bra i den ordningen. Men de plockade upp en pjäs som vi tyckte var inte intressant. För den handlade om döden. Så underskattat, så att säga, är det ämnet. Men vi undviker ofta den. Så i skolbiokatalogen. Då skulle jag kunna säga emot mig själv och säga att det är väldigt viktigt att man visar en film man själv tycker om. Om man inte gör det, genomskådar ju barn det. De känner ju att man inte gillar filmen. Så det mest viktiga är väl att man går på något man är nyfiken på eller visar en film man tycker om. Det måste ändå vara grunden för allas filmintresse. Men sen är det också det att jag har umgått så mycket med barn och tabu genom hela mitt teaterområde. Så att jag började väldigt tidigt med att undersöka vad barn ville veta och som vuxna aldrig talar om. Och då gjorde jag en pjäs som ni kanske känner till som heter Medeas barn, som handlar om skilsmässa. Vad kan små barn uppleva av skilsmässor? Det här var väldigt tidigt. Kan ni tänka er, 75. Det blev en skandal. Och då lärde jag mig det här att om man gör skolteater för barn som vuxna köper, så är man ju helt i händerna på vuxnas smak och rädsla, eller hur? Och det gäller ju filmen också, det är precis samma. Men det som hände där var ju någonting som var mycket djupare än så. Att barn ville veta vad skilsmässa var berodde ju på att historiskt sett så genomgick Sverige efter kriget den högsta skilsmässoutvecklingen i västvärlden. Vi hade i den skolklass jag jobbade, 50% av barnen var frånskilda. Och det var en Stockholmsklass. Så det var ju ganska mycket, eller det var 60% till och med. Och det som hände var det att vi arbetade från en klassikertext. Jason lämnar Medea, Medea är rasande. Han har funnit en annan kvinna, de ska skilja sig. De pratar inte med sina barn. De små barnen som är 5 och 7 år i pjäsen undrar vad detta är. Och så finns det en vuxen, en barnflicka, som talar med dem. Och den där har blivit en klassiker. Den texten som vi skrev där och jobbade fram i en skolklass, den spelas över hela världen nu. Och det betyder att skilsmässoproblematiken, den är väldigt bra som ett exempel. Att jag är inte mot skilsmässa och många är inte det. Utan det är det att det kan ändå vara en oerhört uppskakande händelse i en familjs liv. Det måste vara det. När föräldrarna går isär, då går barnens 2 identiteter åt olika håll. Det är en tragedi. Så jag döpte det till en barntragedi, om ni förstår. Och sen hade vi väldigt mycket samtal och vad jag förstod var det att de vuxnas reaktioner, vi känner skuld och vi kan mycket mer om omvärlden och relationer. Så vi blir väldigt oroade och ser hela bilden. Medan barn lever nu, så extremt nu, så att de är upptagna av frågor nu. De är inte så oroliga för framtiden, det är de också. Om det gäller krig och sådana saker. Men de är inte så oroliga för hur det kommer gå, för de har lösningar på det. Så det där med att ha ett lyckligt slut som vi ofta har i film, i Hollywoodfilmer då.
Det är inget som man måste göra, för de gör barnen ändå i huvudet. De blir vänner, eller de träffas i ett annat land, eller de gifter om sig. Eller. Det finns massor av svar som är konstruktiva. Men vad barn sysslar med är ju att få reda på att de inte är ensamma om en väldigt ruggig känsla av utsatthet. Och eftersom var och en av oss trodde att det som sker i vår familj, det är bara det som sker. Det är helt unikt. Det kan aldrig ske någon annanstans. Och alla barn, och det var ju det som jag blev så oroad av, de tar åt sig skilsmässor och tror att det är deras fel. De tar åt sig psykisk sjukdom och tror att det är deras fel. De tar åt sig alkoholism och tror att det är deras fel. De tar åt sig precis allting. Varför? Ja, det måste väl ha att göra med vår kapacitet, kan man säga, när vi föds. Att ta in precis allting. Och vår stora kärlek till föräldrarna. Att vi vill skydda dem. Och vi vill, nu talar jag som ur barnets perspektiv. Vi vill skydda dem och se till att de har det bra. Och vi kan inte tänka att det är någon annans fel. Så länge vi befinner oss i den utvecklingen att vi är beroende av våra föräldrar. Sen kommer det den där perioden som vi brukar skoja om. Radikal omvärdering av föräldrarna som pågår mellan 12 till resten av livet kanske. Och då är det också radikal ommöblering. Vi tycker om våra föräldrar när vi blir föräldrar själva. Vi förstår mycket mer och så vidare och så vidare. Det finns en spännande utveckling. Man kan hålla på med sina föräldrar hela livet. Men jag minns i alla fall exakt när jag började tycka att min mamma var töntig. Alltså såg löjlig ut. Det var ju från att beundra allting. Går man till en mer kritisk blick, och det är det när man blir så starkt relaterad till sina kompisar. Och den utvecklingen kan ju vara olika. Och här talar jag generellt. Men vad jag fick syn på då i mitt arbete med de här ledsna och arga föräldrarna var det att de känner ju skuld för skilsmässan. De vet inte hur de ska. De tror att teaterpjäsen är en kritik mot dem. Men jag har försökt undervisa både lärare och vuxna parallellt med att vi har visat barnen att tycker inte ni att de ska ha en stark berättelse som är kontroversiell jämte allt annat som finns? Allt kul och snällt och rart och fräckt och gulligt och Disney och you name it. Behövs det inte också en träning till det som sker i själva livet utan att man går in och pratar och pekar ut barnen, att de får se precis det som vi själva gör. Vi ser på teaterscenen eller på duken en problematik som gör att vi kan leva oss in i det. Och så bearbetar vi våra egna erfarenheter och frågor via berättelsen. Och det har jag slagit för. Är det här så himla märkvärdigt? Vad säger ni? Tycker ni att det är ett orimligt krav? Nej, ni är ju redan övertygade. Jag kan lägga av, jag behöver inte säga ett ord mer. Ni kan redan allt. Alltså, ni är ju här för att ni vill ha kvalitet till berättelsen och barnet. Jag gissar det i alla fall. Men det var inte självklart för oss heller. Vi gjorde någonting nytt faktiskt. Och det var genom att det blev ett himla liv om det. Och att det blev totalförbjuden när man ställde in spelningar i Jönköping och sa att den här pjäsen får aldrig spelas. Det var väldigt lärorikt. Vi hade trampat på ett föräldratabu. Att göra någonting som kritiserade föräldrarna. För föräldrarna i pjäsen är ju väldigt självupptagna. Jason och Medea, ni vet den grekiska myten. Då slår hon ihjäl sina barn. Det gör hon inte i min pjäs. Jag har inte slagit ihjäl några barn på scenen. Det behövs inte. Men många tragedier handlar om att slå ihjäl någon. Eller dö. Hamlet dör allihopa. Så teatern, den vuxna teatern har ju varit väldigt våldsam och fruktansvärt starka konflikter. Och den handlar ofta om barns uppror mot vuxna om man tänker efter. Teatern gör det. Och det gör väl också filmresten från. Det kommer därifrån. Det är väldigt våldsamma filmer om vi tänker på hur många mord har var en av oss sett. I deckare och kvinnomord och actionfilmer. Det kanske är så att ingen här har sett en enda actionfilm. Men om ni bara sett en så skulle ni ha sett oändligt många mord. Snabba mord. Och då tänker man om oss vuxna att vi vet att det där bara är en film. Så hur lär vi barnen att
hantera allt det där som vi inte tycker om då kanske i form av det här oändliga dödandet. Det är ju så väldigt tekniskt nu. Man exploderar och sådär. Man måste ju lära dem film. Och när jag sett, nu hoppar jag till en annan roll jag haft. Jag har varit kulturpolitiskt intresserad så jag har fått olika uppdrag. Och då satt jag i en barnkulturutredning som reste mellan liksom, syd och nord i Sverige. Och det var ju väldigt orättvist fördelat hur barn får teater, hur de får film och framförallt om de får göra någon film eller göra teater. Och ändå så fanns det den här stora intervjuundersökningen vi gjorde som ett delmål i den här utredningen. En sån längtan hos barn att få spela teater och göra film. Och det var ju fantastiskt, hur kan det komma sig? De hade inte sett så mycket, men de ville göra det ändå. Och jag tror att det har att göra med de här små bebisarna som jag tänkte visa lite hur intresserade de är att komma i grupp, att vara publik, att se teater. Att det finns ett enormt behov av att skapa som svar på det man undrar över. Så för mig är det där med att se film, se teater, det är inspiration till att göra någonting av sina egna bilder. Och för att kunna göra det så, är det ju, så måste man ju kunna behärska några tekniker. Så jag har ju gjort väldigt mycket teater med barn och jag har nu i det här filminstitutsresandet har vi ju mött de här kompisklasserna. SFI har då valt ut en klass i Stockholm, en i Piteå som vi ska träffa och en i Göteborg. Och så tror jag en här i Småland. Titta på dig. Nej, du ser frågan. Ingen Småland, det ska ni ju be om. För det är nu himla bra. De har valt ut en, det är Sanna Svanberg som reser runt och pratar med läraren och en filmare. Så jobbar de med film. Så det är ett mycket långsiktigt arbete. Man tittar på film, man pratar om film, man börjar göra film tillsammans. Och en sån kompisklass får ju då specialistkompetens och besök och det är väldigt... Och sen får de också uppträda och berätta om sitt filmande eller sina filmerfarenheter. Och det är, de börjar då redan i andra, tredje klass med det här och så håller man på några år. Det kräver ju en aktiv filmintresse från läraren. Och sen kan man ta in olika expertis. Just i Angered var det en bibliotekarie som är filmintresserad och jobbar med filmen och boken. Hon har en metod och en lärare. Och i Stockholm så jobbar de på ett annat sätt. Man jobbar kanske med iPaden i skolan. Gör små kortfilmer och bara börjar berätta historier. Det finns massor av expertis. Jag jobbade tillsammans med på min teater med Erling Eriksson som har en moviebox där han lär barn att göra cut-out animerad film. Ett väldigt enkelt system. Man arbetar med storyn i grupp, i smågrupper. Och sen så tar man in expertis och lär sig klipper av papper, figurerna och man har historien klar. Sen jobbar varje litet arbetslag med den där lilla minifilmen. Sen sätts den ihop och sen är det festival på flera hundra filmer. Och det som jag gjorde då det var att teatern gjorde massor av filmer med flera olika åldersgrupper på temat uppfostran. Och det var ett väldigt viktigt för oss vuxna. Vi tänkte så här, vi måste komma förbi. Man kan inte intervjua sig till vad barn anser om saker och ting. De vet precis vilka svar de ska ge. Man måste hitta nya sätt om man vill veta. Hur ser barn på aga, på uppfostran, på hur vi vuxna är mot dem? Jo, då kan man se det i deras berättelse förstås. Så att vi gav dem temat uppfostran. Och så gjorde de massor av filmer. Och sen tittade vi vuxna konstnärer på det där och så det var saker som vi inte hade en aning om. Att det värsta straffet idag, det var inte att bli slagen, det är det nog fortfarande. Men det som kom fram på filmerna, det var slagsmålet om datorn, om man var syskon. Och att få bli avstängd från datorn, det var det värsta straffet. Och det var också oerhört rörande filmer. Vi såg scen efter scen efter scener. Med arga, upproriska tonåringar som gjorde de här filmerna. Och de är missförstådda och föräldrarna är idioter och det är komiskt och hemskt. Det slutar alltid med att de försonar sig.
Så att min tes om att det finns inget, det är ett inställt uppror. Egentligen så improviserar sjuåringen som jag lekte med i den här skilsmässopjäsen. Vi sa, okej, nu ska ni rymma hemifrån. Då tog de allt med sig. De tog tecken och kuddar och leksaker och föräldrarna med sig när de improviserade. Och det var likadant i de här tonåringarna. De bråkar och de slåss och det är elakheter som far genom luften. Men så kommer pappan med pyjamasen och möter dottern efter en sen utekväll. Det var en väldig vilja till försoning. Så att jag har nog en känsla av att det där, när man ligger nära barns inre behov så är det att alltid stödja sina föräldrar. Fast konflikten är, den normala konflikten är att vi lever i olika samhällen, de ser olika saker och vi ligger efter dem. Det är den normala konflikten och vi har intressekonflikter, vi försöker styra dem, tämja dem, reglera dem, bestraffa dem. Det är vad vi sysslar med. Alltså vi sysslar med det. Det är vad vi sysslar med. Det måste vi göra. Vi tämjer dem lite. Det är lite tigertämjning så här, med piska och morot och utflykt och veckopeng och vi kastar ut erbjudanden och roliga saker så här. Om du bara gör så där så kommer det. Och vi reglerar. Nej, stoppa, ingen mössa, ingen datortid, Och där kommer också bestraffningen in. Det kan vara också hotfullt. Mot det så gör de gärna så. Så att jag gjorde ett stort teaterprojekt som jag tycker själv var väldigt intressant. Den första avdelningen handlar nog om vuxnas ångest över att uppfostra sina barn idag. Och det andra handlar om hur barnen funderar väldigt mycket på sina föräldrar men hur de mera börjar orientera sig mot sig själva. Och gör någon slags uppror. Och det där gick väldigt bra i Stockholm och Sverige. Men när vi tog pjäsen till Frankrike så blev det uppror i salongerna när vi visade den. De är så hårt hållna så att det blev hysterisk igenkänning. De kokade, de vibrerade, de sprang i sina bänkar. Så här väluppfostrade, hårt hållna franska elever. Så att våra kulturer är olika och man kan ju roa sig med att se olika saker. Men en sak är fransk kultur väldigt bra på. De håller inte på med det där som vi tjatar ihjäl oss på. Men förstår de det där då? Då säger de aldrig om kultur till barn. De använder inte ordet, förstår de det här? Det skiter de i faktiskt. Utan de talar om konstupplevelser och symboler. Vi pratar jämt om förståelsen. Jag tror det är den anglosaxiska tradition vi står i. Att vi är så förnuftsbaserade. Ja, men hänger de ihop? Alltså, ja. Jag tror att man skulle inspireras av en mer latinsk konstälskande hållning. Det spelar ingen roll, men de kan nog berätta historien tillsammans. Men det viktigaste frågan på jorden tycker jag är, vad upplever barn när man ser filmen? Är de glada efteråt? Eller vill de ta livet av sig? Alltså, den konst som gör människor deprimerade, eller den berättelse och som tar ner dem, eller är det en depression med väldigt starka ljusa inslag? Alltså, vad är det för känslor? Det skulle jag syssla med som vuxen utfrågare och försöka få reda på det. Och då, för det har vi ju massor av olika tekniker när vi umgås med barn. Bara hänga med dem. Bara vara med dem alltså efteråt. Efter en föreställning kan vara väldigt bra. Att bara stå kvar. Men också släppa loss dem associationsfritt. Eller låta dem måla eller rita. Och på det sättet hänga med dem. Eller låta dem improvisera. Och på det sättet få hänga med dem. Så att jag har ju uppfostrat många skådespelare, många generationer skådespelare att intressera sig för sin publiks reaktioner på ett annat sätt än bara fråga, vad tyckte du då? Var det bra eller dåligt? Eller vad handlar det om? Det är så oerhört torftigt. Det där vad handlar om kan ju bli väldigt spännande om alla deltar. Och man kan också diskutera moralfrågor. Bängbulan är ju väldigt hårdsmält för er. För den slutar ju med att det är ju en historia om mobbning. Tre rädda barn råkar ut för en väldigt jobbig kille som är stor och inte fattar hur han ska leka med dem. Han skrämmer dem väldigt. Och då hämnas de på honom. Så det slutar med att de lurar honom. Han är lätt lurad.
Och sen sitter de och skrattar åt honom. Och när jag frågade dem så här, vad tyckte ni om slutet? Då började de skratta vansinnigt. Och sen börjar de härma Bengby ibland. Han sitter ju där och är lurad och säger, hjälp, hjälp, hjälp. Och de njöt så av detta. Och det här är hårdsmält för oss. Vi vill ju att barn ska vara snälla, goda, förstående och inte vilja hämnas på läskiga mobbare. Men där tycker jag att vi är förljugna. För vi tycker också om att se mördaren straffad i någon deckare på lördagen. Vi vill ju inte att man ska släppa alla mördare som går lös på någon hed i England. Vi vill att de ska in, lås i bom och ha dem någonstans där vi har koll på dem. Även om det är bara, vi vet att det är bara en deckare, det är bara en historia. Det kan inte vara så många mord där i, vad heter den där, mest plågade bygden i engelsk tv. Men vi vet det, men vi vill på något sätt ha ordning. Men, så det vet barn att vi vill också, så de kan ju bli otroligt upphetsade över att här sitter de vuxna och säger, vad tycker ni om det där slutet då? Och då släpper de fram en spontanitet att de härmar skådespelaren och gör hela scenen. Och då ser jag att det där har gått in som smör i solen. Och då säger ni, ja men nu har ju de lärt sig att de ska hämnas. Det är det enda man tänker på när man är rädd som barn. Om jag kunde hämnas. Men man kan ju inte det, man är ju livrädd. Och springer undan. Jag vet att jag alltid tänkte när jag klev av bussen, vilken skolväg ska jag ta? Är han där eller är han där? Det där var jag plågad av i flera år. Så jag skrev en historia om det och sen testade jag det på barn och det verkade funka. Men filmcensuren känner inte igen sig. Utan de sa, tänk om ett ensamt barn går in och ser den där filmen och ser att vuxna inte bryr sig om barn. Ja, men de där vuxna, då frågade jag, hur var föräldrarna i den här filmen? Ja, de var ju inte så bra. Nej, varför det då? Hon ville ju bara tänka på sin solsalong, var det någon som sa, om en mamma. Och den andra mamman ser man överhuvudtaget inte, hon jobbar antagligen. Och en mamma är sjuk. Det är vad man ser. Och då tyckte filmcensuren att det är fel föräldrabild. Men ärligt talat, nu måste jag fråga er. Har ni lekt ensamma i 3 dagar en sommar utan att era föräldrar hela tiden kommer och frågar hur ni har det? Ja, finns det? Du till exempel, du nickar. Du kan minnas att du ungefär 3-4 dagar inte hade ständig kontakt med dina föräldrar som kom och frågade hur du har det. Mm. Är det många här som har haft det så? Ja. Var föräldrarna idioter eller vad höll de på med? Nej, utan... Vad gjorde de? Hade de ett eget liv kanske? Ja. Ja, jobbade kanske. Mm. Var i lagarna eller de var på kontoret eller de satt i telefon eller ja. Men alltså, hur ska vi komma åt att vi ska ge drömgoda vuxna förebilder på bio när inte det är sant? Det här tycker jag är det förljugna som jag är arg på och tycker är fjantigt, men också är det rätt roligt. Att vi skyddar inte barnen från exploatering, misshandel, missbruk, sjukdom, klassorättvisor. Det gör vi ju inte. Det gör vi inte. Vi kan ju inte hindra allt detta. Men vi vill gärna sortera det där de ser så att det är mysigt och utan de där sakerna. Och det är motsättningen. På medeltiden, eller om vi ska säga på Shakespeares tid, lite senare då, renässansen, så gick folk och tittade på läskig teater för att tillvaron var väldigt osäker. Och det var väldiga förflyttningar och väldiga maktkonstellationer och människor var väldigt maktlösa. Shakespeare till exempel, eller Marlowe till exempel, det är fruktansvärda pjäser egentligen. Och antagligen så är det så att vi ser alla dessa katastroffilmer och zombiefilmer som är den stora njutningen för barnen. När jag bara säger zombie så, och de skiner upp på den här skolbiovisningen så frågade någon i publiken, hörrni, vad tycker ni är otäck film? Och då svarade alla barnen samtidigt, det är otäck med blodiga filmer. Och så frågade jag, vad tycker ni om zombiefilmer? Och det gillar vi! Alltså, hur frågar vi? Vad frågar vi om? Zombie är väl
rätt läskigt. Alla döda kommer tillbaka och väller runt här på Växjö gator och vill olika diffusa saker. Är inte det läskigt? Jag tycker det är läskigt. Nej, det är roligt, tycker kanske den här klassen. Nej, det är roligt, det vill vi se. Vad betyder det? Hur ska vi tolka det här? Att vi säger läskigt, det är läskigt, tycker vi. Eller ja. Alltså, det verkar läskigt. Det är så att ordvalet är olika. Bra film betyder inte... Eller, det var en dålig film betyder inte alltid att det var en dålig film. Det kan betyda att det handlar om dåliga saker. Språket är också väldigt olika. Det här har ju Karin Hellander i Stockholm gjort jätteintressanta undersökningar om barns värderingar. Att de liknar inte våra värderingar. Bra och dåligt betyder olika saker. Det är en sak, det är på den lingvistiska nivån. Men till exempel var det intressant för mig när jag såg några killar som sprang runt i foajén och de skulle se Bengulan. Och den hade börjat och jag sa, varför ni är här? Ska inte ni gå in och se filmen? Ja, den är läskig, sa de. Ah, sa jag, men de kommer att besegra Bengulan. Jaså, sa de, så gick de in. Sen såg inte jag dem mer. Men så kom det ut lite flickor då och då och ville tanka lite och fråga varför gör han så där och så. Och jag tyckte, och det gav mig en tanke att den vuxne och en barnfilm, den vuxna ska vara cool. Helst inte avsky filmen, då är det svårt. Men vara cool och försöka tänka att umgås med en film som har dramatiska komponenter som sätter igång saker. Det är väldigt viktigt att få träna det. För där handlar det om oro. För att det också finns saker i livet som är oroliga. Men om den vuxna är cool och säger, det här är en film bara. Det kommer sluta bra eller den är bra. Det kommer en rolig scen där lite längre fram. Eller nej, men hon har inga knivar utan det är den andra och sådär. Om man har den där rollen av en cool handledare. Det är mitt förslag. Att vi klarar ju av alla våra berättelser. Vi har ju sett 1000 konstiga filmer. Och här är vi. Det är bara en film. Det är bara en teatergrej. Men det är inte bara när man sitter där. Det är ju meningen att man ska uppleva det. Och det finns ju jätteintressant statistik nu på hur bra skolbio och biobesöket är. Att själva rummet med andra barn, andra grupper, att det vidgar upplevelsen till någonting centralt. Man sitter inte ensam och äter och tittar på någon läskig film eller otäck film. Utan man sitter tillsammans och ser ett, vad det nu är, drama eller en komedi eller en trashy grej eller en zombiefilm. Och den vuxna har en slags dramaturgisk funktion. Det är en story, det är en berättelse. Och sen pratar man om det väcker någonting. Väcker det ingenting så behöver man inte hålla på och vara orolig för det. Men det väcker ju ofta frågor. Ja, då pratar man om det tillsammans. Jag tycker man väldigt mycket kan tänka att detta är en berättelse. Det är inte verkligheten. Men det är en berättelse om verkligheten. För att vi använder ju konst och kultur och underhållning för att vi behöver lämna verkligheten en stund. Och ändå vara i den i våra fantasier. Och på natten då, jag hade en drömgrupp här i lördags. Det finns vuxna som håller på med sina, de träffas i drömgrupper i. Och pratar om sina drömmar enligt en metod. Men då påminner sig om att var och en är en konstnär. Varje människa är en konstnär. För varje natt när vi drömmer, de drömmar vi kommer ihåg, då är ni regissören av era liv i drömmens form. Och de drömmarna, de är så absurda eller så obehagliga eller så underbara eller så obegripliga. Och det har ni gjort. Så varför hålla på och tjata om vad betyder allting? Jo, jag brukar fråga efter en dröm och det vet jag inte om ni gör. Men jag frågar inte om det var ett varsel eller om det här. Eller, jag frågar så här, vad var det för känsla i den här drömmen? Vad vaknar man upp med? Det är för att vi gör ju hela tiden berättelser och omformulerar. Dels dagsresterna i drömmen. Det dyker upp människor och kollegor från jobbet. Och de har någon betydelse som man inte förstår. Sen är man plötsligt någon annanstans i en skog.
Och där är det på olika sätt. Och sen plötsligt är det någon väldigt stark och otäck känsla att sitta fast eller inte kunna komma därifrån och såna här saker. Ren mardröm. Vilken tur att det var en dröm. Annars skulle man vara psykotisk. Om man vaknade och trodde att man var i en mardröm, då är man psykotisk. Det måste vara det värsta tillståndet, att inte komma ur sin dröm. Men vi som har rörliga fantasier då, vi arbetar hela tiden med ett slags inre konstnärskap. Vi flyttar på saker och undersöker saker och bearbetar det. Kan vi inte det, då blir vi sjuka. Och det är lika med barn. Kan inte de leka, då blir de sjuka. Barn som inte leker blir jättesjuka. Leken, liksom, det går igenom som en tråd i allt det här resonerandet jag har. Leken är ett sätt att umgås med varför är jag här? Varför har jag råkat ut för det här? Vad händer i mitt liv? Vad är meningen med saker och ting? Alltså, det är vår existentiella bearbetning av att vara i det här livet. Med massor av dagsrester och relationer i det. Så drömmen är en bild och leken är precis samma sak, men det är bara det att barn leker med en gång om de liksom är med om någonting. Så fort de ser någonting så springer de och leker. Utom då barn som är traumatiserade, de kan inte leka. Och en traumaexpert som jag har pratat med många, hon föreslog att man skulle inte leka väldigt allvarliga grejer med traumatiserade barn, utan man skulle få dem att sjunga barnsånger och enkla lekar som de som är mera i hemmets lekar. Och är föräldrarna med så kanske föräldrarna kommer med. Imse, vimse, spindel, alltså typ. Men barn utan trauma, det vill säga de flesta vi känner, de bearbetar underbart, leker underbart saker. Så att det rörliga i fantasin, och det här är något som jag har förklarat för barn till psykiskt sjuka. Att de är ju rädda för fantasierna, men det behöver man aldrig vara. Man behöver inte vara rädd för fantasin. Man kan vara rädd för sina mardrömmar, att fastna i mardrömmen. Det kan man vara äkta rädd för. För det är ju, vet de kanske att deras anhöriga då har gjort. De har liksom spöken och demoner som dyker upp och tror att de finns. Och då finns de ju för dem. Det är temat för min nästa film, vad jag är inne på nu. Ja, nu har jag liksom vindlande rört mig kring att vi ska sammanfattningsvis. Vi ska alltså, jag tänkte göra så här och sen tänkte jag visa lite bebisar för er. Hur de orienterar sig i teaterrum, för det är samma. Så ska vi börja försöka sätta på den från början, den här filmen. Det blir lite teknikrafs nu igen. Men det kan, så ni kan prata med varandra om det var något särskilt intressant. Så jag svarar på vilka frågor som helst. Så prata med varandra om det är något som jag har sagt som var intressant. Ja, jag är avrundad om det är frågor här. Du har avrundat med Sofie. Så att jag förstår att nu är min tid ute, men jag är ju här idag och är det några frågor som ni hade i den här lilla pausen, så någon fråga som hänger? Ja? Jag funderar lite på det här med som du pratade om, att vuxna kan skilja på verklighet och fiction. Mm. Och då när du gav exemplet med zombierna där så tänkte jag, hur ser du på det med barn som vågar skilja på verklighet och fiction? Jag tänker kanske att zombier ligger längre bort från verkligheten än kanske andra uttryck. Mitt långa yrkesliv har gjort att jag tror att om det är lite större uttryck, även för babyn faktiskt, så är det bättre. Och det kallas på pedagogiskt språk för leksignalen är större. Riktigt utmålade groteska saker är lite större. Så man vet att det är mytiskt eller sagoaktigt. Och det är en slags lek i det. Och så spelade också han bängbulen. Det var större. Så jag menar att det blir mindre farligt. Men om din mamma plötsligt tar på sig en clownmask, då börjar ju folk gallskrika.
Det gillar de inte. Alltså, det finns ju en massa föräldrar som provar att sätta på sig clownnäsa. Det är inte lycka. Varför? Det är en förändring av en människa man vill själv bestämma över. Så att jag rekommenderar inga föräldrar att spela teater på det sättet, utan det är en konstform. Jag går till något ställe där någon annan berättar någonting. Det finns ju samtidigt, det kallas faktiskt berättelse. Så därför så menar jag, ju större uttrycket är, eller mera valt kan man säga, stiliserat, dans eller det kan vara rörelse eller så, desto lättare är det att skilja på det. Men vi älskar ju tv-realism, det är mycket såpoperor och så, och det gör barn också. För det liknar vuxnas verklighet, så de tittar ju jättemycket på dåliga och bra tv-soaps för att få reda på hur blir man vuxen. Och då är det ju den här tv-realismen som jag kallar den. Alla tar drinkar och sitter i soffor och går ut i köket och lagar någonting. Alltså den typen av köksrealism. Och den är ju attraktiv också. Men den kan ju nog säkert vara mer lik dramat och vara skrämmande. Men det kan man träna. Men jag jobbar också med inslagade groteska, för jag tycker det är bra.